Här är postvägen. Och upp till där i mitt hus. Som ni ser här bakom blå containern. Ska det rivas. Och den byggnaden och denna byggnaden. Det här är resultatet av Kaj Olssons sätt att ta hand om skattebetalarnas pengar. Riva fullt fiskarhus som kan gå och åtgärdas med en billig penning. Den här hyresvärden, han visste ju som medbjöds att köpa det här huset. Hur mycket det var att göra på. Så han hade ju kunnat investera på det här. Ja, fortsättning följer.